La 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 la. Hello, poi. Hallå. Idag, ska vi testa. Lättis. Ja, läsk. Strawberry cake. Får se hur det smakar. Som sagt. Ja. Jag är glad för mig. Helt demoskyld. Inga färgämnen. Bra. Kitta bra. Det är lite glömt bara. Han luktar ju jordet. Jag med bubblor av fall. Och, ni ser det, helt himla skiv. Jättegod. Så. Ni såg det min förra video. När jag testade med första. Det är fin första läsk. Men med kokos och ananas tror jag. Tror det var. Men det må också ta jättebra. Det är den här. Nu. Men. Jag hoppas på att ni kan dela det här till. Let's feast. Tagga dig. Jag kommer tagga dig i beskrivningen här nere. Och lägga dig länk här nere också. Det kommer finnas. Och håll i. Så ni får väl ha så då. Nu tar jag uppehåll från YouTube ett tag. Från den här kanalen. Jag sänder på. Sänder live på Twitch ett tag. Det är så bra. Hej då.